När du ska göra en liten larv behöver du följande. En garnboll, limpistol, pärlor, ögon, tråd, filtcirklar och en synål. Börja med att klippa ut 8 stycken filtcirklar i olika storlek. Sedan tar du nålen och trär den på tråden. Det betyder att man sticker in tråden genom det lilla hålet på nålen som kallas för öga. Sedan trär du på 2 stycken pärlor. Och sedan en filtcirkel. Försök att sticka in nålen i mitten på cirkeln. Och så drar du den nära garnbollen. 2 stycken pärlor. Och en ny filtcirkel. Nu repeterar du detta hela tiden. 2 pärlor. Och en filtcirkel. Tills alla filtcirklar är använda. Avsluta med en pärla efter den sista filtcirkeln. Nu trär du nålen tillbaka genom filtcirkeln och 2 stycken pärlor. Och så drar du åt tråden ordentligt. Nu ska du fästa tråden på baksidan av filtcirkeln. Då gör man ett litet stygn. Drar nästan ända in och så drar du tråden, nålen genom öglan och drar åt. Litet stygn, genom öglan och dra åt. Gör detta 3 gånger. Det gör man för att tråden inte ska gå upp och allting falla isär. När du gjort det 3 gånger kan du klippa av tråden. Nu är det bara ögonen kvar. Bestäm vart du vill att ögonen ska sitta och vik upp garnbollen just där. Ta sen fram limpistolen, men var försiktig för den kan vara varm. Så limmar du på baksidan av ögonen och trycker fast dem där du vill att de ska sitta på garnbollen. Håll en liten stund och sen gör du likadant med det andra ögat. Nu är din garnlarv alldeles färdig. Bra jobbat!